Regeringen går nu vidare med beslutet att lätta på det statliga spelmonopolet. Utländska nätbaserade spelföretag släpps in i Sverige om de går med på att söka licens och betala skatt här. Det väntas bli kärnan i det lagförslag som presenteras senare idag. Samtidigt införs hårdare regler för att motverka spelmissbruk. Alla spelare kommer behöva registrera sig och det blir förbud mot direktreklam riktad till personer med spelproblem.